Hej alla som har farligt intresse. Idag vill jag göra en promenadvisning och bord på Bornholmslinjens HSC Cut Express 1 som går mellan Rönne och Ystad. Denna båt har 2 bildäck och 1 passagerardäck. Och för det mesta har den sitt plats överallt. Där finns en kaffebar i aktaren, ett barnområde i aktaren och en liten butik i aktaren. Thank you.
Okay.